Har du alla sladdar i då som ska vara i? Oh. Carl, startgas! Startgas nu. Ja, fan! Startgas. Ja, nu gick det ner runt mycket. Startgas för helvete! Ja, ja. Carl, kom igen nu, startgas. Vi kommer inte av oss. Ja, vad fan att vi inte hade startgas där, den startade. Ja, var det startgasen då? Fredde, ge den en liten hutt. Sluta då! Lägg ut på blocket när jag ska sälja den här. Starting Volvo Viking. Har du skrivit typ på engelska? Cold start Volvo Viking. Du skriver inte ens på engelska, du skriver något annat språk. Skillnaderna. Nej. Alltså, typ... Vadå, ser det för jävligt ut eller? Ja, precis. Va? Alltså du har typ sämst engelska stavning. Nej, jag brukar inte söka på Google, gå in på lexikon där, så kan man liksom skriva in det man vill ha. Och så kan man typ... Men vem fan tror du utlandet stod på dina engelska? Ja, säker på djur, med ö och grejer. 330 488 hade jag i morse, tittare. På allt. Samtidigt? Ja. Vilken då? Alla. Ja, men hur många gånger har du kollat mina filmer? Ja, men jag har inte 330 000 gånger. Sådär, vet du. Nu får du spruta ut lite mer olja i den här bilen. Bil? Ja, det här är en bil. Bakhjul är helt skevt, det är nedtryckt. Carl, har du fått i fyrhjulsliften då?
Yeah.